God morgon internet! Det är dags för en unboxing igen, men jag ska börja med att be om ursäkt för att det har varit en stökig vecka. Sista, den sista veckan innan jul så här i december, då är det bara för mycket. Så att jag har slavat lite grann med morgonuppdateringarna, det ska inte hända än. Mer om det sen, för det kommer att hända saker efter jul också. Och Det kommer att komma någon uppdatering nästa vecka också, för jag måste prata om, om Vector som jag har lovat. Anyway, det här är då ett av skälen till att jag inte har gjort Vector än. Jag har glömt att tända ut. Alexa? Set the kitchen lights to 100%. Okay. Thank you, thank you. Uh, you bet. Jo, den här fantastiska prylen. Jag har väntat på den för att jag skulle kunna ta schysst, äh, göra en schysst film med äh, Ankis Vector, min lilla husdjursrobot som för övrigt igår fick min sons, äh, min sons, äh, sons flickvän att nästan bli så här tårögd, ja hon blev faktiskt tårögd, för att den är så rackans gullig, det är som bästa husdjuret. Men det är den här jag ska prata om idag, DJI Osmo Pocket, och jag är skitsur för jag skulle fått den här i förra veckan ett litet förhandsex att kika på så att jag kunde unboxa den före iJustine. Men jag fick i alla fall unboxat min, min Facebook Portal Plus före iJustine. Så att lite vann jag och, och lite förlorade jag. Men den här nu då, den här är ju helt fantastisk. Det här är alltså en, en liten gimbal och ni ser redan här nu så liten den är. Alltså det här paketet, det får plats i min hand. Och om jag öppnar den här då. Riv, riv, riv. Öppna. Oj. Så här var. kolla. Har du sett? Alltså ni fattar inte hur liten den är. Här är den i min hand. Den ryms alltså i min hand. Och vad den gör, det är att den, den ger dig stabiliserad video i otroligt hög kvalitet. Den klarar alltså 4k video i 60 frames per sekund. Eh, den har en batteritid på lite drygt 2 timmar. Och den, den ryms alltså i vilken ficka som helst. Det är en, en treaxis eh, gimbal eh, som, som alltså används då för att stabilisera rörelser. Jag kan säga, jag har ju haft den här ett tag då, min, den här gimbalen, också ifrån DJI, de är, de är otäckt bra alltså det här kinesiska företaget från Shenzhen i, i Kina. Eh, som tillverkar drönare och sådana här gimbals. Och den här är ju då till för att du ska fästa din, din mobiltelefon här och också stabilisera i tre axlar eh, så att du får sån här snygg rörelse. DJI är också de som har släppt eh, Ronin-S som du sätter stora eh, kameror i. Eh, eh, men, men den här lilla rackaren alltså, här är då ett, ett fodral till den som du då kan kan förvara den i för att se till att den inte far omkring för den kommer att åka i din lilla väska. Och Då kan du helt enkelt bara stoppa in den här och, och säkra den så att den inte tar skada när du, när du bär den i väskan. Eh, och Vad den här kommer att göra är alltså att, att helt totalt revolutionera hur vi gör eh, mobilvideo idag. Alltså hur du kan bära med dig den här lilla prylen alltid. Och Jag kommer inte att göra någon demo här nu på, på kvaliteten och så, för det har många andra redan gjort på nätet. Ni kan se vad Marcus Brown Lee har gjort, ni kan se vad Casey Neistat har gjort, ni kan se vad I Justine har gjort och så vidare. Men den här är en, en, som de säger så ofta, det här är en game changer. Det är inledningen på någonting nytt. Här kan du då också i den här universalporten som de kallar den så kan du då sätta i tillbehör. Så att du kan till exempel då sätta i ett, ett tillbehör som gör att du kan ansluta den till din telefon. Så att istället för att använda den helt stand alone med bara ett litet mini-SD kort i, så kan du sätta i, här fick vi rätt direkt då, eh, sätta i den här lilla adaptern som gör att den blir eh, möjlig att ansluta till din Ska se om jag fick i den rätt. Jag vill ju inte gärna skada någonting det första man gör. Så att du kan ansluta den till, i detta fallet till en Android-telefon, till min Pixel 2. Och Då får du tillgång till avancerade funktioner dessutom. Du kan naturligtvis lika gärna använda den lilla adaptern som följer med en Lightning-adapter för att ansluta den till din iPhone. Och Då får du tillgång till ytterligare funktioner i den. Eh, du kan i samma, samma fäste här så kan du ansluta ett, ett skruvhjul så att du får mer, eh, mer kontakter du kan använda. Du kan ansluta så att den kan eh, prata wifi så du kan sända live direkt ifrån den. Du kan ansluta en massa olika saker. Och här är alltså en, nej, en liten en liten mini-display här, en liten miniskärm här, så man bara plockar bort den här plasten här och så ska den bara starta upp, vi ska välja English, så, så ser ni den där lilla, lilla displayen där direkt va. Och där ser ni mig. Och sen kan man då välja olika modes, du kan välja tracking mode, du kan välja motion laps där du helt enkelt sätter den så här och så talar du om att här är dina ta därifrån till dit och så gör den en timelapse fast under rörelse, sjukt snyggt. Den har ett, ett nattläge så att den ska kunna ta bilder i, i absolut mörker och så vidare. Och jag, ska, jag ska återkomma, för som sagt jag ska använda den här lilla rackaren när jag gör min, min Anki Vector-film så att ni får se hur den funkar. Två reflektioner runt det här då, det ena det är ju det här med hur hur saker och ting blir mindre och mer specialiserade. Här är då den, den förra varianten och här är den nya. Ni ser storleksskillnaden, hela den här ryms i, i handtaget på, på den gamla eh, Osmo. Eh, men de kan också bli specialiserade och större. Här kan ni se skillnaden mellan min specialiserade Facebook Portal Plus och min specialiserade DJI Osmo Pocket. Eh, det är den ena rörelsen, men jag, jag måste också nämna hur jag igår fick lite grann en upplevelse. För jag var nere och skulle hjälpa favoritrestaurangen här rakt över gatan med bilder på julbordet och lite film och sånt. Och då använde jag dels min feta Sony-kamera, A7R2, som är bland det bästa, den är i och för sig ett, och ett, halvt, två, två och ett halvt år gammal nu, men det är fortfarande bland det bästa du kan tänka dig. Med, med vansinnet dyr glugg och så vidare. Detta kittet här det går på ungefär 50 000 skulle jag säga. Och det är inte högt räknat. Så jag tog bilder med den. Men jag tog också bilder med den här. Med min pixel 3. Och Faktum är att Pixel med sitt eh, night Sight läge Pixel med sitt eh, Portrait-läge, med hela den här computational photography-biten som den ägnar sig åt, tog bilder, och det är jobbet att säga det, men den två bilder som jag skulle vilja påstå objektivt betraktat faktiskt är bättre än vad du under de förutsättningarna där nere jag gick och ta med den här riggen. Så att samtidigt som vi, vi specialiserar och, och hittar sätt att, att bygga små enskilda prylar som vi använder för enskilda uppgifter, så blir vi också bredare och bredare. Och Det här är otroligt spännande tycker jag, att se hur de här två olika trenderna utvecklas parallellt. Um, och exakt var det kommer att ta vägen någonstans det är jag inte helt säker på. Jag tror inte vi kommer att se de trenderna mötas på riktigt förrän vi har vårt brain-to-computer-interface, alltså förrän grejerna är inopererade i huvudet istället. Jag återkommer som sagt, DJI Osmo Pocket. Vill ni köpa den här så kan jag rekommendera att ni går till Prisjakt och tittar. För den här är alltså helt nysläppt nu och eh, de olika kedjorna de eh, kämpar med både tillgänglighet och prisbild. Ja, det här var veckans sista en sak idag, en stökig vecka, men vi ses på måndag igen och då hoppas jag att ni ska få hälsa på min, min kompis Anki Vector. Ja!